Ringhals kärnkraftverk i Varberg pågår just nu ett av Sveriges största och viktigaste miljöprojekt. Att avveckla två av våra reaktorer, Ringhals 1 och Ringhals 2. 2015 tog Vattenfalls styrelse ett beslut om att stänga Ringhals 1 och Ringhals 2. Beslutet var affärsmässigt. Låga elpriser och betungande effektskatt var den främsta orsaken. Just nu pågår demontering av anläggningarna på ett tryggt och säkert sätt och med omsorg för miljön. Rivningen beräknas ta 10 år. När man river ett kärnkraftverk så börjar man inifrån och går utåt. Först måste man förstås ta bort kärnbränslet och det förvarar vi mellanlagret i Oskarshamn. Majoriteten av allt avfall har ju inte varit i kontakt med någon som helst radioaktivitet. Den allra största delen kommer att vara helt vanligt konventionellt avfall som betong och stål som vi då återvinner eller deponerar som vägfyllnad eller någonting annat. För varje producerad kilowattimme har vi nu satt av pengar i kärnavfallsfonden som vi nu kan använda för att finansiera avvecklingen.